jag tycker ni är oerhört traditionella. Alltså, vad är det som säger att inte kvinnor när det gäller nationsbyggande eller har åsikter om bombningar i om Libyen och så vidare? Ni ger oerhört traditionella svar. Det är lite, jag blir lite besviken på det faktiskt. Nej, alltså jag tror också att det påverkar naturligtvis. Det påverkar alltså, män och kvinnor har ibland olika syn på saker och ting. Har de olika syn på saker och ting? Ja, förmodligen har de säkert olika syn att se på världen. Och vad är det för olika syn man har, ja, det vet jag inte, men alltså, precis som människor i gemen har olika syn på saker och ting så är det bra att man får en så bred representation som möjligt som tittar på det här fallet ute i politiken. Jag tror att det vi kan göra från Sveriges sida är att visa, att komma med förebilder. Liksom. På samma sätt som jag tror att det är viktigt i Sverige så är det nog ännu mer viktigt när man åker in i andra delar av världen. Svenska... Ja, men kanske att vi aktivt skickar kvinnor till länder där kvinnor är underrepresenterade för att visa att vi har kvinnliga delar. Likformning och likriktighet är alltid farligt. Alltså blir vi som sitter här för lika varandra så kommer vi per automatik att distansera oss mot alla som befinner sig någon annanstans. Och alla som är utanför. Och det är det som är den stora faran. Och när vi pratar om generalförsäkringen, vi pratar om 86% män, så är det självklart att vi befinner oss i en sån struktur. Det är självklart att det är ett gigantiskt problem. Tycker du att Sverige här borde vara med ett exempel? Jag tycker vi borde få ett exempel. Jag tycker vi borde få ett gott exempel. Jag tycker i många tillfällen att vi gör det. Vi har en svensk kommissionär i EU som är kvinna. Vi har en ganska jämn könsfördelning när det gäller representanter i Europaparlamentet från Sverige, som där vi har en bra könsfördelning, vilket inte är fallet från de flesta andra länder. Det är en otroligt stark majoritet av män i Europaparlamentet. Så vi tar ställning externt utomlands för att faktiskt göra någonting. Det tycker vi ska fortsätta göra. Adam, inte fortfarande. Kvinnor hamnar ofta i kvinnofrågorsfacket när de väl blir representerade. Det är ganska problematiskt. Och om man tror att kvinnor har något speciellt perspektiv, utrikespolitiskt, något mjukt perspektiv, kan googla Golda Meir eller Margaret Thatcher. Det finns inget liksom inneboende. Det finns hökar, det finns duvor, de kan vara både män och kvinnor. Det finns inget inneboende drag, det finns inga, det är inte biologiskt deterministiska, eller det ena eller det andra. Men det har ingenting att göra egentligen med att vi ändrar den här jämställdheten. Liksom. Det är en helt annan fråga, men inte för att vi har vissa egenskaper, det är för att vi är hälften i världen. Då är det faktiskt vi går vidare och Måns, skulle du vilja ställa en fråga till? Så, nu muffen på. Kul att se så många här, verkligen. Bra intresse. Jag ska försöka framea den här frågan lite bättre. Vi är ett litet svenskt bolag, men som opererar på en totalt global marknad. Vi har användare i över 190 länder idag och vi utsätts för olika påtryckningar av olika statsmakter runt om i världen. Vi var tillsammans med Twitter ett av de två första bolagen som Mubarak-valet, eller tjänsterna på nätet då, som Mubarak-valet att stänga ner, och vi såg samma saker hända i Bahrain och Västerlinjen i Syrien och så vidare. Vad tänker ni göra utrikespolitiskt för att försöka hitta någon form av etisk och moralisk förhållningssätt, dels för oss som bolag, men också som aktörer på en global marknad där vi driver tjänster som påverkar dels demokratiska frågor och möjligheten att publicera sig själv och andra på internet. Vilken form av policy vill ni utveckla och på vilken arena tänker ni utveckla det? Så man kan spassa till att det tycker jag är en viktig fråga för er. Och hur tänker ni förhålla er och agera på den frågan? Vill du börja, Erik? Absolut. Tack först och främst för tack för att alla är här. Jag tror att det är det största seminariet under hela arbetet. Vi pratar som rekord så det är det här som lite bättre form. En briljant uppfinning. Fem ljuset gör mitt liv lite enklare och mycket roligare. Tänk på att du har en minut. Ja, Moderata ungdomsförbundet har länge jobbat med de här frågorna. Alltså integritetsskyddet, möjligheten till information, möjligheten att den ska vara fri och inte kunna ner av antingen politiker eller andra myndigheter eller av privata företag. De privata företagen, alltså telekombolagen, operatörerna i Sverige och Europa vill ha systemen fria. Så de vad tänker du göra? De vägrar. Jag tycker att vi måste skifta fort, gå från att vara reaktiva och bekämpa Frankrikes frihetsförsvar och faktiskt vara proaktiva. Ta strid för att se till att vi får in och skriver in informationsfrihet i EUs grundfördrag. Se till att det blir en självklarhet att den här typen av diskussioner kan förpassas dit där hemma. Tillbaka på 90-talet och försvinna ifrån. Är det någon som har en annan åsikt? Anna?
Jag tror vi är ganska naiva ifall vi tror att vi kan styra hur små företag på en global marknad ska bete sig i Sverige. Då har vi ett nationalstatligt perspektiv. Och det är tyvärr att vara väldigt, väldigt, väldigt naiv. Jag litar till att människor fattar goda beslut och agerar etiskt, även om de är företagare, de är individer. Men om jag tror att jag kan styra dem till att exempelvis Google i Kina, då har man helt fel, eller är för den delen också, företag kan flytta på sig. Sen kan vi ändå på något sätt ha opinion, folkopinion, medier och så vidare. Men om man tror att man kan lagstifta om att företag ska bete sig etiskt, exempelvis i relation till demokratisering i olika länder, då tror jag man tar sig vatten under huvudet, även om jag skulle önska att alla företag beter sig etiskt. Men det handlar också om vad man lovar och vad man sedan har för makt att utkräva ansvar från exempelvis er. Får jag svara lite snabbt på den? För problematiken också för oss med som 13 anställda med 190 länder och användare därifrån är att de användare som använder vår tjänst idag gör ju det på ett sätt som vi överhuvudtaget inte kan försvara eller tolka eller ens en gång förstå hälften av språken som pratas där. Och där undrar jag också om det finns liksom större möjligheter att internet själv för oss har ett enklare förhållningssätt och stötta oss i den processen. Liksom vilka organ eller institutioner kan vi vända oss till och få hjälp med det? Ja, absolut, jag tycker det är en jätteviktig fråga och den är berättigad också, men jag tror inte man kommer så långt genom att utveckla en policy i Sverige, vilket i så fall skulle påverka hela världen. Det är ju lite naivt att tro. Men jag skulle egentligen vilja ställa frågan till Moderaterna om man tror att EU är lösningen på alla svåra problem. Att det bara att man kan skjuta makten från nationalstaten till EU, att de utvecklar en informationspolicy då, som hela världen skulle följa, och varför man har den här övertron på att EU är paradiset egentligen. Det är ju egentligen det vi sitter och säger. Det är någonting vi får följa upp efteråt, men nu är det ju säkert. Jag vill ta in en annan aspekt i diskussionen, att jag tycker att svenska företag också har ett etiskt förhållnings, eller bör ha i omvärlden, och det handlar om att man blir representanter för hela svenska folket när man agerar i omvärlden. Det är därför jag reagerar kraftigt när vi ser att svenska företag exploaterar människor som befinner sig i ockuperade områden i Palestina. Eller när vi ser att Ericsson går ut och erbjuder avlyssningsteknik till diktaturer, då måste vi ju reagera, och det är ju många gånger diplomati eller påtryckningar eller liksom en uppmaning till konsumenter hemma att reagera. Tack så mycket. Då fortsätter vi. Firea, har du en ytterligare fråga? Ja, du svarade på min fråga. Men jag tar en annan fråga. Sociala medier eller sociala nätverk för demokratiprocessen, vilket är viktigare? Förklara. Jytte, vill du börja? Sociala medier är nätverkande, så det är sociala nätverk. Och jag tror att sociala medier just erbjuder den här kombinationen av påtryckning, möjlighet för människor att prata med varandra, men också en möjlighet att organisera sig, alltså som en föreningsfrihet. Så jag tycker det är viktigt. Stefan? Jag tror inte man behöver välja, utan jag tycker man ska se båda sakerna som en förutsättning för att faktiskt åstadkomma politiska förändringar. Jag tror att det viktigaste förändringsmöjligheten är ju när människor träffas, och det kan ju både sociala medier och nätverk vara en möjlighet för att åstadkomma. Ja, jag tror att båda är viktiga. Båda är ju katalysatorer på något sätt i en frihetskamp. Men det som ligger bakom är ju längtan efter friheten. Sen så har man olika instrument, olika arenor som gör den här strävan enklare. Du vill också kommentera? 99,9% av alla revolutioner är efter utan Twitter. Så att det är ett bra medie, det är ett väldigt annorlunda medel. Men faktum är att man klarade av att göra revolutioner liksom i Östeuropa med liksom kopierade silkespapper och sen i statslitteraturen och liknande. Och det gjorde man utan några sociala medier som helst. Det har bara blivit mycket, mycket enklare, och det kommer bli ännu enklare med tiden. Hanna vill också vara längre. Ja, men ett att välja mellan medier och nätverk, det blir väldigt konstigt. Ett nätverk för mig, det kan vara så enkelt som en hashtag på Twitter. Det handlar om att just kunna koppla sig samman med människor oavsett om det är ett nätverk eller sociala medier. Och jag tror precis som Adam att det här har helt enkelt bara förenklat en process, och det kommer göra att vi kommer se mer demokrati och frihet i världen framöver. Ja. Jag håller med mycket som har sagt. Att internetbaserade är ett verktyg för att nå fram till de träffarna som behövs i verkligheten. Jag kan ta två korta exempel. Från Egypten till exempel så spreds ju
meddelande om demonstrationerna som skulle ha som en löpeld, men där de hade ingen demonstration på Twitter eller Facebook. Folk träffade på torgen, folk gick genom staden och ropade till människor uppe vid husen och så här, kom ner, delta i revolutionen. Eller om man tar en helt annan grej, Obamas presidentkampanj. Det de lyckades med där, det var både att kombinera Twitter och Facebook och olika sociala medier med att folk gjorde mer traditionella saker. De hade så här, ja, lokala möten och knackade dörr och sådär. Så jag tror att de måste ha valt på. Ja, det finns en ganska stor övertro här på Twitter, det kan man se med tanke på att jag tycks vara den enda som inte sitter och twittrar hela dagarna. Men jag vill också säga att det skiljer sig mellan länderna också. Man kan dra en generell slutsats, vilket väldigt många gör. Och till exempel i Sverige har vi ganska fria sociala nätverk och så vidare, Twitter, Facebook och så vidare. Men media är extremt likriktade här, så det är ingen slump att politisk inkorrekt är den mest lästa politiska bloggen. Så man får titta från land till land. Jag tror att sociala medier är hjälp och ett stöd som har varit effektivt på många håll och kanter nu på sistone, absolut, men det kan aldrig någonsin ersätta de fysiska sociala nätverken där man träffar människor. Det har varit ett medel på sistone och man ska inte ha en övertro till det, för det är ganska farligt. Vi kan se Egypten, vi kan se andra regimer, hur man faktiskt har använt sociala medier också för att gilla fällor mot demonstrationer och för att lura människor och använder det som ett vapen för diktaturen. Så den övertron måste man vara väldigt, väldigt försiktig med. Och den, när jag pratar med mina vänner i Egypten som fortfarande strider, så har ju de en lite sundare bild än vad vi naivt hemma i Sverige kanske har ibland på sociala medier. Okej, för att avsluta den här, det här passet skulle jag vilja ställa en fråga som vi var säkert många av oss på ett seminarium precis nu, där frågan ställdes om Carl Bildt bör sluta twittra. Jag skulle vilja ha bara ja eller nej, och vi börjar med dig Erik. Ska Carl Bildt sluta twittra? Nej, alla borde twittra mer. Ja, nej. Aron? Nej. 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 Jag slits mellan två familjer här. Ja eller nej? Det vore skönt. Ja. Ja. Tråkiga svaret, det vill upp till honom. Ja eller nej? Från dig? Ja, nej. Ja, jag får väl säga samma sak till upp till honom. Ja eller nej? Nej. Men det är så, tackar jag min expertpanel här och vi går vidare.